Right. Jag tänkte göra en till grej med de här sångkulstripparna som vi pratade om. Jag ska göra en flicksländernymf. Kroken är en sån här böjd krok. Den är stor. Den här är storlek 6 tror jag. Ingen tumstock. Men typ sådär stor. Mitt lillfinger den här. Vi behöver en bit sådana här sonker. Om man då tittar på den här så är den ungefär själva skinnremsan, alltså själva skinnet, är typ dubbelt så lång som kroken. Grejen med böjda krokar är att man använder ju liksom inte hela, så den kommer att sitta fast ungefär här. Och sånt, sticka ut en bit bakom. Det vi ska göra först är att vi ska snitsa bort det mesta av håret faktiskt. Vi ska ha liksom en naken. Det här håret ska vi bara dra bort. Och det gör inte så mycket om det blir en liten så här små tussar kvar. Men det är som vanligt, är man noga kan man ta bort varenda liten bit. Vi ska bara som lämna ja, men typ yttersta centimetern kanske. Ja, som en tuss, sådär. Nu eftersom jag är lite sådär som jag varit så tänker jag faktiskt klippa bort lite i den här tusset också. Det går ju att ta ett rakblad och rent raka den här kaninen eller vad det nu är man har använt. Så att den blir typ sådär. Avskalad. Yes. Tråd. I det här fallet grön. Det här är någon så här neongrön variant. Inte. Man kan ha svart eller brun också. Det spelar inte så stor roll. Sätt fast. Oj. Vad är det bra det här? Linda fast tråden. Så. Nu ska vi hela den raka biten av kroken vill vi ju då ha till kropp. Så vi ska linda bak och fästa in ganska precis i böjen. Kanske möjligen till och med lite nedanför böjen. Där. Och börja helt enkelt med att, som vi gjorde förut, vi nyper liksom remsan runt kroken. Där. Och så håller vi som fast den medan vi trycker ner den. Så att vi får den att liksom stanna där vi vill ha den. Gränsfall till lången där. Vi kapar ner den lite grann. Där någonting istället. Det är bättre att göra den för lång än för kort i början. För det går ju liksom att fixa till. Ungefär sådär. Sen så kapar vi bort den här flärpen som varit över. Lite snyggt. Så. Steget komplett. Sen så ska vi ha ögon på den här. Det här går med, man kan ha en guldskalle istället. Jag ska se om jag går och ser vad det här. En sån här kulögon. Det är alltså som en pinne mellan de här så att de sitter ihop de här två. Och de ska vi sätta fast på undersidan. För då håller den sig på rätt köl. Den tynger ner givetvis på undersidan. Om man sätter fast den på undersidan så går kroken åt rätt håll. När man sätter fast de här så jag brukar linda snett över några gånger då, på samma ställe först på båda hållen. Och sen börjar man liksom kryssa sig fram. Så här. Då kan man till och med dra något varv runt själva ögat också. Utanför kroken. Det här går ganska många trådvarv till det. Och man måste hålla liksom trycket. Annars kommer den här bara snurra runt kroken och hålla på. Det är inget roligt. Så lite random linning helt enkelt. Fram och tillbaka i den här. Så. Kollar man att ja, men den verkar sitta fast. Man kikar om den är rak.
Man kan också ha. Och för att vara extra safe så kan man lägga en liten droppe lim däremellan. Då är det väl fasen om man ska vara någonstans. Helt enkelt. Sen har jag gjort, när jag har gjort de här så har jag gjort en liten specialare. Jag har, jag vet inte, men jag får inte blinka till lite schysst om man gör så. Jag har tagit, jag har det. Jag hade det för ett tag sedan. Men vad? Ja, ta ner det här från igen då. Eller? Jag har inte alls den, jo det gör jag just det. Det finns sån här flash som är ganska bred. Den är typ, ska jag tro, 4-5 mm bred och ser ut så här. Det är som Mirage. Mirage tror jag klarar, får kalla den för. Och den blinkar jättefint så där. Så att den blir som en spot. Så jag tänker lägga den ovanpå vingen, eller ovanpå skjortan, jag tänkte vingen. Här. Tänker linda fast den. Så. Så får den som hänga här bak ett tag. Tills alldeles på slutet. Så att den kan fippa ner den här. Den är kvar. Vi har skjorten och så på den ett strå, sån där bred regnbågsaktig färgskiftande flash. Sen ska vi göra lite ben. Och då har vi såna här gummiben igen. Vi ska göra tre par. Det är ju insekter, de har ju ofta sex ben. Tycker jag har lärt mig någon gång. Så att typ längst bak här. Inte så att den ligger exakt mot vingen, men, eller vingen, exakt mot stjärten, utan någon millimeter fram. Så drar vi fast då ett benpar. Som vi sa, vi lägger det tvärs över. Sen gör vi en lugn och fin åtta. Så är det en till lugn och fin åtta. Mönstret, alltså krysslinda. Åtta linda. Sen när vi gjort två, då drar vi till. Och så justerar vi lite. Då hoppas man att de hamnar fint till. Verkar det bli lite stökigt, kan man lägga en till åtta. Ja. Det var första benparet. Och så går vi fram då. Ja, det sista benparet ska vara precis bakom bakom ögonen. Så att mittemellan där vi har nu vårt första benpar och ögonen. Där lägger vi benpar nummer två. Samma sak där. Lägger den tvärs över. Gör en lugn och fin kors från ena hållet. Och kors från andra hållet. Och så en till. Kors från ena hållet. Kors från andra hållet. Justera till lite grann. Håll fast och dra ner. Då borde de fastna till. Det här är inte supernoga för vi kommer liksom att pula ner andra grejer på det här sen ändå. Så går vi fram då med det sista, går vi fram hit precis bak i ögat. Snor sparar vi dit. Och så lägger vi dit det sista benparet. Kanske innehållet. Kors från piller i andra hållet. Kors från ena hållet. Väljer du bra. Ena hållet. Och från andra hållet. Så. Det är inte exakt mitt pålägg för början. Men som sagt, så jättenoga är det inte.
fastna där. Fem mitt på. Och så drar vi ett par svängar till. Nu på riktigt ska jag ha gjort det här. Utan att hålla på och filma och grejer så här. Jag har gjort om det. För att det blir sådär störigt noga ibland. Ja, då har vi tre benpar. Sådär. Nu ska vi orientera oss bakåt lite grann. Kan man i och för sig göra så här också. Man tycker att ena benparet hamnar lite pinkigt till. Mittenbenparet och det främsta är alldeles för nära varandra. Så nu furar jag till det och så drar jag bak hela skiten. Och så här. Jag lindar bak det mittersta benparet. Det gick det, ja. Kanske till och med lite till. Där någonstans. Mitten. Får vi fula lite grann igen. De här gummibenen tål faktiskt en del. Kanske inte riktigt sådär mycket som jag försökte göra nu. Ja. Ja, och så lallar vi oss tillbaka till stjärten. Och här ska vi då dubba. Hitta dubbing. Ta någon grön variant. Den här är sån här glitter. Den heter Baitfish Supreme Olive. Spruta grejer förmodligen. Gnuggar vi på lite sånt. Och så sen så ska vi liksom snirkla oss framåt igen. Det är lite grann en utmaning. Jag märkte att man ställer upp telefonen som jag har gjort att man är i vägen när man är ute mycket tråd. Jag ska linda. Hålla på, hålla på. Ja, men idén är i alla fall att linda fram dubbing helt enkelt. Ja, så att det blir som en dubbad kropp istället för bara en massa bindtråd som det var innan. Då får man ju vara lite, det är lite småpildigt liksom att linda förbi en massa gummiben och grejer. Det brukar vara rätt bra då. Kommer fram hit. Verkar att vi hade för lite dubbing. Då får vi ta det till. Så kör vi det, kan man köra det i kors kring ögonen så här också, det gör ingenting, det blir så täckt överallt. Och så fram till att man kommer hit helt enkelt. Lite över en massa dubbing får man ju riva bort den så försöka snirkla dit i alla fall. Ja, right. Här kan man behöva kanske bara justera lite grann i benen igen. Man tycker att de hamnar snett och konstigt för de flyttar sig runt lite grann när man lindar lite dubbingen. Till sist ska vi ta den här mäktiga ryggen här. Och så ska vi bara dra den framåt tvärs över sådär. Så ska vi linda dit den. Över sig själv först. Och sen på framsidan. Och sen uppe på igen kanske. Tills man tycker att ja, nu sitter den fan fast. Sen så snittar vi bort den. Och så drar vi några extra varv. Och så knyter vi en knut. Och så knyter jag en knut till. Ja. Allting är färdigt. Och
knipsa tråden. Och knipsa benen. Man brukar ha de här benen som en centimeter kanske. Bak kan vara lite längre och så lite. En typ sådär någonting. Det är inte så superduper noga heller. För där ska vi som fladdra runt lite grann och liva upp stämningen under vattnet. Som sagt, den där flashgrejen, jag får för mig att det kan vara lite attraktivt sådär i största allmänhet. Sen ibland gör jag bara på andra flugor också, man lägger liksom en sköld och sånt där. Syns för jävla bra om den är uppe i luften. Man vill ha liksom något sätt att hitta igen flugan när det är stökigt vatten eller dåligt ljus och sådär. Så lite sån där mirage flash kan vara schysst. Och sådär någonting. Nu ser man att jag har inte klippt dem där, så det är jättejämnt och snyggt. Tillräckligt bra kanske. Nej. Funkar skitbra. Jag tror att framförallt fiska öring och såna här. Jag tror att öringen ser dem som stora flicksländer i de här stora sländerna. Blå en del. Så de har ganska stora nymfer också. Men jag tror att det funkar exakt lika mycket som en liten fisk. Vilket gör dem väldigt sådär. Vad heter det? Versatile heter det på engelska. Det räcker bra så. Tjo!